vuxen här. Ja, den är död. Den är jätteliten. Ta ett till då, Isak. Det är mat. Den där är jätteliten. Den där är typ död. Nej, den är inte död. Ja, jag lagt det till Lisa så la han ut här. Så var det. Jag har lagt det här. Jag har lagt det här.